Hej Liv, jag tänkte jag skulle läsa Ulven är lös för dig. Så det här är första delen i Valhall. Tecknad och berättad av Peter Madsen. Det drar ihop sig till åskväder i Midgård. Röskva. Jag är här, Challe. Jag tog bara en promenad med Roffe. Jag tror det är Röskva och det är Challe. Kjalve. Bra, kom ihåg att koppla honom igen. Såklart. Kom Roffe. Vad gör du? Rummel. Kolla. Brum. Och så kommer de åkande. Odin, Loke och hans bockar. Va? Det kommer hitåt. Med blixt och dunder. Hej bonde. Vi har varit österut och jagat troll. Det blev sent. Och vi når inte Valhall för natten. Vi övernattar här. Det är en ära, mäktige Tor. Men vi är fattigt folk och har inte mat värdig att bjuda er. Bekymra er inte. Vi slaktar helt enkelt en av mina bockar. Och se vad bockarna, de ser inte nöjda ut. De bara, what? Och snart kittlar den läckra doften av bock. Stekt alltså. Allas gommar. Varsågod och ät allesammans. Men kom ihåg en sak. När ni gnagt rent ert ben så får ni inte bryta av det. Så får ni inte bryta det. Istället ska ni kasta det på skinnet framför er. Imorgon behöver jag bara svinga min hamnare Mjölner över högna av skinn och ben. Så blir det strax livslevande igen. Vem är det som kan göra sådant? Tyst mitt barn. Det är Tor, Åsguden och hans vän den listige Loke. Kvällen går. Det var självaste Midgårdsormen jag hade fått på kroken. För den 37:e gången vevade jag in linan, men ormen försvann åter ner i djupet. Den 38:e gången. Åh, sluta nu Tor. De här människorna är säkert intresserade att lyssna på dina gamla fiskehistorier. Är du inte intresserad? Jo då. Och så gick det till. Och så gick det till. Den slapp undan. Det påminner mig om en gång jag... Nej, då var det roligt att fånga troll. Det borde jag prova. Det borde du prova någon gång, bonde. Man tar. Och Loke ser så här måttligt nöjd ut. Senare. Så hamnade det i nätet. En enda gång hade tiotalen gömt i ett haggtornstår. Om det hände... Smask, smask, smask. Och ser Loke inte så nöjd. Och då ska du bara göra som jag. Släng in ett par trästammar i snåret. Det bör sätta fart på den. Så Loke får en idé. Han ser listig ut. Och så fortsätter Tor att prata i bakgrunden. Du ska sätta en spring där jag har. Och så Loke. Du gillar visst märg va? Ja, väldigt mycket, sa Kjalve. Men smaka på den då. Säger Loke. Kjalve. Men han sa ju... Äsch, ett enda ben spelar ingen roll. Det finns ju så många. Men du törs kanske inte. Och Kjalve gick rakt i fällan. Och så gör vi bara... Ja, det gör jag visst. Och så bara knäck. En ny dag gryr och gårdstuppen Herman förbereder sig att göra sin plikt. Han är gammal i gården och vet allt vad en tupp bör veta. Han har lärt sig att gå upp med hönsten. Och han vet hur morgonsura folk är. Zoom! Duckar. Klok, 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 klok. Men vad han inte vet är att Tors hammare Mjölner alltid vänder tillbaka. Bask! Oh.
Schwack! Kommer Mjölner tillbaka till Tors hand. Tor sätter den i bältet där den alltid ska vara. Och så tar han skinnet och går ut på gården, slänger benen och skinnen i en hög. Och så svingar han sin hamnare Mjölner över alltihop. Och så vaknar hela bondfamiljen. Vem är det som har brutit ett ben? Han är nyvaken bonden, det är tidigt på morgonen. Brutit ett ben? Ja, titta. Varför annars tandgrisen är blivit halt? Vem knäckte den här knotan? Kjalve. Det var nog jag. Din lilla jag borde bryta. Men han sa ju... Tandgrisen ser lite arg ut också. Lugna ner dig lite, säger Loke. Hetsa inte upp dig. Pojksträck. Han var säkert bara lite obetänksam. Ser du hur Loke bara håller över handen så att Kjalv inte kan säga vad som hände? Hur ska jag kunna... Skulle jag bara låta honom slippa undan med det här? Han har ju skadat en av mina bockar. Nu blev vi tvungna att gå till Asgård. Nåja. Då kan vi säkert... Vi kan väl säga att grabben som straff får följa med till Asgård och sköta bockarna. Han kan ju hjälpa till med annat också. Jag vet inte riktigt. Ja, då var det bestämt. Vad säger ni gott folk? Ni vill väl gärna att er pojk får denna enastående chans. Bra lön, rimlig arbetstid, fri kost och logi och en möjlighet att se sig om i världen. Men. Och Loke bara, Tor bara, vad fan händer? Och tandgrisner bara, jävla hämnd. Och bondfamiljen bara, men vad? Oj, här uppe, det händer det. Oj, vad ska vi göra? Vi vet inte. Jag vet inte riktigt. Det tror jag nog att ni vill. Och vad säger du, ung man? Självaste Tors tjänare. Är du inte glad? Men du är väl inte rädd? Det är jag inte. Då är ju allt i sin ordning. Då kan vi gå in och få oss lite dagvard. Dagvard är annat ord för frukost. Ja, du kan ju påbörja dina sysslor med att utfodra bockarna, pojk. Vad är det du ska göra, Kjalve? Jag ska vara Tors tjänare. Häftigt! Du kommer få flyga i vagnen då. Ja, det får jag väl. Men törs du det då? Självklart. Och jag ska också på trolljakt och fisketur och få lön och rimliga arbetstider och fri kost och logi och kommer få se mig om i världen. Och får jag följa med Kjalve? Nej, det är inget för barn. Du är riktigt tarvlig du. Varför får inte jag följa med? Tor vill förstås bara starka män med sig. Han ser ju inte så stark ut. Bara snack. Och stick iväg nu. Jag ska utfodra bockarna. Det har jag nämligen fått lov att göra. Rösk va? Det vi nu ska... Jag ska ju snart resa och jag vill bara säga... Så gav han Röskva en kram. Ja, ha det bra i Asgård, Kjalve. Och kossan undrar, vad fan gör de där bockarna i hänget? De ser ju helt livsfarliga ut. Och Kjalve tar det försiktigt. Han öppnar väldigt försiktigt hänget. Och så har han höt med sig. Och tandgrisen, och så smyger han in och tandgrisen bara blåser ner. Och så tar han sats. Oj, ser vad rädd Kjalve blir. Det är ju inga vanliga bockar där. Och så jagar han ut dem i... Och Kjalve bara slänger igen dörren. Bang! Och tandgrisen bara...
på kälven. Jag ska nog komma på ett sätt. Mm. Tråget är där borta. Om jag bara... Och så siktar vi. Hump! Och så kastade han höet rätt in i tråget. Klapp, klapp, klapp. Se vad nöjd han ser ut. Och så kommer han in och så säger Thor. Nå, har du utfodrat bockarna? Det fick väl inte en bit av dig också på köpet, hoppas jag. Kjalve. Nej, men det fick åtminstone sitt hö. Båda två. Hö? Bockarna? De äter ju bara rått kött. Och så går de iväg. Och bonden och bondfrun, de vinkar av Kjalve. Och Tor och Loke och bockarna. Den skulle vara här i närheten. Vad är det vi letar efter här? Det är Bifrost. Himmelsbron som ni människor kallar regnbågen. Det är den snabbaste vägen från Midgård till Asgård om man inte flyger. Men den är svår att hitta eftersom den flyttar på sig från plats till plats och aldrig är på samma ställe särskilt länge. Odin, där är den. Ser du regnbågen? Ska vi se här. Ser du regnbågen och hur den försvinner in i molnen? Bär den oss? Loke. Naturligtvis gör den det. Jag har själv byggt den. Går de på regnbågen? Tor. Tja, med lite hjälp av Oden förstås. Den andra änden av bron förflyttar sig inte. Den är förankrad i Himlaberget. Det största berget i Asgård. Och så fläddrar vi blad. Halt! Den kommer närmare. Kom närmare och identifiera er. Och där ser vi Himlaberget där. Och så kommer Thor, Kjalve, Odin. Medför herrarna varor som det är införselförbud på till Asgård eller som det är belagt med tull eller införselavgifter. Tjenare Heimdall. Nej, inte annat än ett par trollskinn. Vad är det här då? Det är min nya tjänare. Sluta nu Heimdall. Vi har bråttom och hinner inte leka med dig nu. Får jag be dig att visa lite respekt, Loke? Det är jag som är betrodd med denna post. Därför jag kan höra gräset gro och se hundratals mil bort. Om det inte vore för alla mål. Det är min plikt att försäkra mig om att inga jätter smyger sig in i Asgård. Det här är alltså Heimdall. Struntprat, Heimdall. Vi har verkligen inga jättar med oss. Eller kanske en jätte. Är jag kanske en jätte? Eller Thor, du känner ju oss. Eller må hända denna lilla grabb som du misstänker för att vara en jätte. Du måste väl veta hur en jätte ser ut. Stor, loppbiten grebbian med labbar som lätthet kan knäcka armarna och ben på dig. Och stora klompfötter som han med glädje kommer att hoppa på dig efteråt. Ser grabben kanske ut som en sådan? Eller tror du kanske att vi har gömt den i vagnen? Atjo! Mödrar! Så står det här nere, så är det en stjärna där. Och då står det här. Som bekant har Heimdall 9 mödrar. Han har 9 mammor. Det är lite häftigt. Och så tittar de under trollskinnen. Och sitter det någon där. Och Thor lyfter ut. Och så säger Kjalve. Röskva. Vad gör du här, din lilla rackarunge? Jag ville följa med Kjalve på fisketur och trolljakt. Ja, alltså, ja, men det går ju inte för sig, lille vän. Du blir tvungen att snällt gå tillbaka till gården. Men det törs ju inte.
Och så tittar Tor ut över Bifrost. Vi har blivit tvungna att ta henne tillbaka till andra änden av bron. Men jag hittar inte hem därifrån. Ja, så får det bli. Jag orkar knappast gå hela vägen tillbaka till bondgården. Nej, just det. Det är typiskt dig. Släpar alltid med dig någon hem. Tror du verkligen att det går an att du fyller Asgård med snorungar? I väg med dig. Va? Ska du komma här och säga till mig vad jag får och inte får göra? Nej, nej, nej. Självklart inte. Jag vill vara tillsammans med Kjalve, säger Röskva. Och om flickan vill komma till Asgård, får hon det? Förstått? Ja, visst. Nej, vänta. Det är något jag glömt att berätta för er. Det har hänt något förfärligt. Senare, Heimdal. Vi har ont om tid just nu. Och så knatar de iväg. Oj. Läste jag fel. Det här ska ju komma före. Låt oss komma iväg. Vi har spilt nog med tid här. Nej, men vänta. Det är något jag glömt att berätta för er. Det har hänt något förfärligt. Senare, Heimdal. Vi har ont om tid just nu. Asgård hotas av en katastrof. Det är säkert någon musikälskare som har gömt hans horn igen. Fenrisulven har sluppit lös. Ser du Tor rycker till där? Han bara, åh. Hörde du? Äsch, Heimdal och hans fantasi. Ja, men sa han inte att Fenrisulven hade sluppit lös? Det är ju omöjligt. Den kedjan jag skaffade för att binda honom är obrytbar. Hemma igen. Gamla goda bilskriner. Välkommen hem, Tor. Åh, gamla goda Siv. God dag, Loke. Och vilka är det här? Det här är mina nya tjänare. Pojken knäckte tandgrisen i ben, så jag beslutade att det som bot skulle få följa med och hjälpa till här hemma. Välkommen hit, barn. Vad heter ni? Kjalve, frun. Röskva. Jag ställer in tandgnost och tandgrisner i stallet. Och ni kan hjälpa mig bära upp tvätten till klädsträcket. Här. Här. Ja, då smiter jag väl in till... Och här. Så Luke vill inte hjälpa till, så han blev sur. Pass på nu och följ efter mig. Det är 540 rum och många gångar här i huset. Och att man riskerar att gå vilse om man inte vet vägen. Jag minns tydligt en gång, för länge sedan. Och Kjalve ser inte vart han går, så han bara vinglar iväg. Och ser inte dugg vart han går. Och bara, kolla vilken jättehund. Och Kjalve precis missar svansen. Men istället så sparkar han till vävstolen. Flump, ett spett. Oj. Och så knuffar han till vävstolen. Abunk. Och så landar vävstolen rätt över jättehunden. Och då ska han märker ingenting. Han är helt i sin egna värld. Fann vi honom efter 3 år. Och vet ni vad? Dagen efter, och så kommer Kjalve och vinglande där. Gick han vilse igen. Och Kjalve fortsätter och går. Och vinglar sig fram. Och går rätt ut på en... Oj, vilken... Han är jättehögt upp. Ser du där uppe? Och så bara... Tung, tung, tung. Han bara... Och så gick han ner på tand. Och går rätt ut på en planka. Och nu märker han... Men vart tog de andra vägen? Vad högt upp han är! Och vump! Och hakan... Och så ramlar han. Och så får han tag på repet. Åh! Och så hänger han där och bara dinglar. Och så kommer tvätten och landar på
Så de har tagit sig till torkställningen. Det var den Kjalve fångade sig på. Och Siv. Då var vi äntligen framme. Det är faktiskt riktigt trevligt att ha barnen här och hjälpa till. Och Kjalve och Raskve, de får bära. Och kolla vilket... Det där kruset är ju nästan lika... Hornet är ju nästan lika stort som Röskva. Annars är det ju inte så bra sedan Fenningsulven slapp lös. Va? Säger de båda två på sängen. Har den sluppit lös? Ja. Berättade inte Heimdall det. De skäms lite grann för de försökte ignorera det där. Trodde inte det var sant. Jo, det hände plötsligt igår. Plötsligt gick kedjan av. Den obrytbara kedjan. Som Loke som höll den kopplad ute på Idaslätten. Så är det obrytbara. Sedan har den strukit omkring i videskogen och har hittills inte gjort mer skada än dödat ett par oxar. Men ingen vet ju hur länge det förblir så. Vad har Oden tänkt göra åt saken? Oden har kallat möte ikväll i Valhall. Både du och Loke ska komma. Ni bör nog bege er dit så snart ni har ätit färdigt. Ska ni ut på fisketur nu? Nej, vi ska ut och jaga en stor, stygg ulv! Får vi följa med? Ja, varför inte? Vänta nu! Men vet du vad, Siv? Jag vill verkligen inte ha med mig ett par småglin på en sån farlig resa. Struntprat. Det är ju bara ett möte ikväll. Och ungdomarna mår bra av att få se sig omkring lite. Det lär ju inte vara besvär dig. Loke får ta hand om dem. Och Loke bara, vad ska jag bli? Och du lovar mig att se efter dem ordentligt. Inte sant, Loke? Visst. Och då ska jag hålla Loke i handen. Åh, vad fint. Jag undrar om inte Heimdall hade en poäng med sitt förbud mot människobarn i Asgård. Och så kommer de fram till Valhall. Gudarnas fästning. Ska vi se vad det står här. Valhall, asgudarnas borg. Här har allfader Oden sitt högsäte. Och här samlas gudarna till rådslag när fara hotar Asgård. Halt! Halt, vad menar du med det? Jag beklagar, men jag har fått stränga order om att om att inte släppa in några obehöriga. Har du också fått order om att betrakta Odens son och Odens blodsbroder som obehöriga? Ett ögonblick, herrar. Ja, här är det. Mäktige Thor och den listige Loke. Jo då, ni står på listan så ni får komma in. Det var verkligen snällt. Kom unga. Det är allt! Vad är det nu? Alltså, ja, innan jag kan släppa in er så måste jag förvissa mig om er identitet, säger vakten. Och Loke. Ja, men vi är ju Thor och Loke. Ser du inte det? Jo då, hen. Men kan ni bevisa det? Lyssna nu noga, soldat. Om du inte släpper in med oss nu kommer jag och Mjölner tvinga dig att äta den där listan. Vakten. Jag är övertygad. Passera. Hör här, min vän. Säger Loke till vakten. Jag har hört att en jätte kommer att försöka ta sig in utklädd till Heimdall. Det var en slugrackare. Just det. Gör din plikt, soldat. Ja, herr. Och så kommer de in i Asgård, i Valhall. Och då ser du Röskva och Kjalve är jätteimponerade. De bara, wow. Ögonen är jättestora på dem för att de får se alla de här häftiga sakerna.
Var hälsad, mäktige Tor och listige Loke. Man väntar er i rådsalen. Var hälsad, allfader Oden. Hälsad mor och bröder. Hälsade Frej och Tyr. Dagens allesammans. Bonde H3 till H2. De sitter och spelar schack där. Välkommen hit, Tor. Gick jakten bra? Herr Loke? Mm. Vem är det där? Vad? Det. Springer F3 slår bonde H2. Det. Höpp. Ser du? De har väldigt coola schackpjäser. De sparkar sig själva av bordet. Eller de rör sig själva. Magi. Ja, så att det där är bara mimer. Odens främste rådgivare. Men hur har han blivit så där? Alltså, det är en lång historia. Han sägs vara den klokaste av alla. Och ändå hamnade han en gång i situationen där han tappade huvudet. Vilka är det andra då? Ja, han som spelar schack med en mimers huvud är Oden, gudarnas konung. Han är gift med henne. Det är Frigg, den visa. Den enarmade krigaren där borta är Tyr, Asgårds härförare. Bonden är Frej, fruktbarhetens gud, som för en gångs skull har lämnat sin gård. Hallå allihopa! Och här kommer hans syster. Det är hans syster som kommer där. Freja, kärlekens gudinna. Och vem är den stilige? Yes. Vilken stilig? Alltså, ja. Han, det är bara Balder. Han är inte mycket att ha. Han är så god och ädel att det är rent äckligt. Han har aldrig lust att hitta på något kul. En riktig torrboll. Och här kommer min son Brage, vår skald. Vad är det som händer här, Brage? Ja, det pratar om hur det ska få ulven kopplad igen. Men det kommer inte att på något bra sätt. Har du någon idé? Ja, ja. Jag kanske kan sjunga en vaggvisa för ulven. Och när den somnat kan man helt enkelt lägga kedjan om halsen på den. Hör bara. Byssan lull, koka kitalen full. Nu får vår ull några köttben. Det ena är mört, det andra är skört. Det tredje är så satt. Och kolla. Odins ulvar. Feke och Grege. Gegger. Börja sjunga med. De älskade sången. De tyckte den var jättebra. Och Loke bara. Och Balder bara. Och Oden undrar. Vad händer här? Feke och Kriger tror jag med det. Ulvarna. Och så kommer Heimdall in. Kan ni tänka er, den där dumma portvakten nekade mig att komma in. Och så är han alldeles tilltuffsad som han har fått stryk. Ska vi inte se till att börja? Jo, säger Balder. Som ni vet står vi inför ett mycket allvarligt problem. Och jag tror inte att någon av oss kan lösa det. Men Odin kan allt, det har han själv sagt. Så jag föreslår därför att vi överlåter till honom och kedja Fenris. Det är sant och visst att jag kan allt. Men jag själv sagt så det måste ju vara riktigt. Men jag har faktiskt viktiga saker för mig än att ordna bagateller av det här slaget. Dessutom måste ni lära er att klara er själva. Kom på något annat. Oden. Det här är väl inte något problem. Jag kan enkelt kväsa den med mjölner. Torn till G5. Klack! Mjölner är farlig.
Loke. Varför inte låta det stackars djuret vara i fred? Frej. Nej, den måste dräpas innan den kommer söderöver och trampar ner mitt korn och äter upp mina kor. Frejs kor bekymrar inte mig, men Fenris är för farlig för att ha gående lös. Förr eller senare kommer han att döda någon. Vissa personer skulle då inte vara någon större förlust, säger Loke. Ulven skulle säkert bara ta det tjockaste, så de flesta av oss behöver inte vara så rädda. Heimdall. Fy, det är för farligt, den måste dräpas. Låt mig leda herren mot den. Det skulle vara en dålig strategi. Herrens uppgift är att säkra Asgård mot jättarna. Det skulle vara typiskt dem att utnyttja situationen och invadera oss. Torn E8 till E5. Schack. Det är knip nu, va? Nu kniper det, va? Schackpjäserna pratar med varandra. Och tornet bara. Vi måste värna om rikets säkerhet. Det här måste utfärdas ett utgångsförbud. Gränsvakterna måste fördubblas och... Heimdall. Bra idé! Bra idé! Vi måste upprätta en speciell styrka för Asgårds inre säkerhet. Upprätta vägspärrar, göra husrannsakan och sådant. Och det måste utnämnas en duktig man att leda denna styrka. Jag föreslår mig själv. Freja. Nej, det finner jag mig inte i. Utegångsförbud. Så att man inte kan gå ut när man vill. Vägspärrar och husrannsakningar, plundringar och våldtäkt. Det är tillräckligt obehagligt som det är med det där vakterna Tyr har i Valhall. Idag kroppsvisiterades jag 14 gånger innan jag släpptes in här. Ja, någon gång då tar ju pojkarna eget initiativ. Snälla, Tyr, kan du inte respektera mig, rekrytera mig till herren? Torn E5 slår bonde C5 schack. Nej! Det är orättvist. Vi offras alltid i de stora spelen. Jag vägrar att lämna brädan. Och Oden knackar på bonden. Knack, knack. Jag ser det. Tarvligt. Så säger Frigg, det är vi som är farliga, inte ulven. Nej, fel röst. Just det, jag och Mjölner ska nog få den där ulven att skaka av skräck. Vi har skapat ett Asgård utan att tänka på att det som finns, att det ska finnas plats för alla. Det är därför vi kedjade ulven istället för att ge honom utrymme. Vi är farliga för Fenris. Och för oss själva. Nu vill ni ju fjättra oss alla med förbud och soldater. Frigge Vison. Helt riktigt, mor. Det är inte till någon nytta att vi fjättrar oss själva. Vi måste fängsla det som hotar oss. Pladder. Ulven ska få bank. Nej. Balder har rätt. Jag tycker inte heller om att dräpa. Om det går att koppla ulven är det inget hot mot mina djur och marker. Frågan är hur det ska göras. Men, hallå? Hur blir det med herren? Säger Balder. Du, Tyr, kanske kan... Visserligen var det jag som kedjade Fenris senast. Men det var med list det gick vägen. Och då kostade det mig ändå min vänstra hand. Jag har inte fler vänsterhänder. Jag kan faktiskt slå den medvänslös. Sen kan man kedja den. Om du verkligen kan det, är det kanske den bästa lösningen.
Braga har annars en lysande idé. Det spelar ingen roll om hur bra idén är om vi inte har något att koppla ulven med. Och kedjan har ju gått i bitar. Förresten, sa du inte att kedjan var obrytbar när du kom hit med den, Luke? Brock och Sindre, dvärgarna som jag köpte den av, sa att den var obrytbar. Betyder det att du för en gångs skull blev lurad? Haha, Luke, säger Heimdall. Ja, men då är det ju bäst att du reser till Brock och Sindre för att få kedjan reparerad, Luke. Men det är ju långt dit. Det bor ju i Eldsbergen, i andra änden av Midgård. Det tar ju flera dagar att komma dit. Det behöver du inte bekymra dig om. Du kan låna min falkhamn. Jag bar den här om kvällen, den hänger ut i garderoben. Men med den på kan du snabbt komma fram och tillbaka. Ja, tack. Under tiden skyndar jag mig hem och vaktar min gård. Och jag organiserar landets här. Utmärkt. När Loke kommer tillbaka med kedjan måste Thor slå ulven medlöslös. Om han kan det, vill säga. Självklart kan jag det. Det skulle ju bli mycket lättare att bara ta koll på den. Hallå, vad ska jag göra? Jag förtjänar ett ansvarsfullt uppdrag. Jag har precis det rätta uppdraget för dig. Du kan passa barnen medan jag är borta. Så skulle jag. Om du inte tror för att ta hand om dem själva. Nej, det vill jag inte. Heimdall, du tar hand om ungarna. Nej, men. Vad tycker du om vår plan, Alfader? Torn C5 till H5, schack. Lysande. Precis vad jag skulle ha föreslagit. Ja, men jag vill mycket hellre ta mig an här, säger Heimdall. Varför visar du inte bara barnen runt, Heimdall? Jösses, om ni tar det på det sättet så. Heimdall är bara så förnärmad. Han vill ju ha ett stort ansvar. Och så säger Loke, följ med farbror Heimdall barn och se till att han inte hittar på något dumt. Och så går Röska och Kjallvi iväg med Heimdall. Vi måste bestämma de sista detaljerna. Vad är Fenris för en? Det är precis som Odens varg där inne, men större. Oj, kan vi få se den? Nej. Nej, Röskva, det är alldeles för farligt. Du hörde ju vad de andra sa. Oja, farligt och farligt. Så farligt är den ju inte. De andra överdrev en smula. Men det skulle nog inte vara omöjligt för en man att klara av dem. Bara det att rätt man. Bara det är rätt man. Så tar han sitt svärd. Kom barn, så går vi ut och tar koll på den där ulven. Halt, vem där? Det är i sin ordning, jag känner igen de där ungarna. De kom tillsammans med Thor och Loke. Och Heimdall, så jag var förnärmad han ser ut. Han tittar surt på vakten. Han bara, jag är Heimdall. Det är jätteläskigt här ute i mörkret. Alltså ja, det finns ingen anledning att vara rädd när jag är med er. Fatta mod, lille vän. Tänk på att du snart ska få se ulven. Håll ögonen öppna nu, barn. Man ser, där sitter ju Fenrisulven i månen. Och det är lite roligt för Heimdall ska ju se 100 mil och höra gräset gro. Och så missar han när vargen sitter precis bredvid honom. När vi hittat ulven ska ni se till att hålla er bakom mig. Så ska jag ta hand om den. Ha, där fick du din bäst. Husch. Och så kommer Fenris upp bakom dem. Och Heimdall blir jätterädd.
och Tjalva också. Och de bara springer iväg. Och Röskva står kvar där och bara tittar. Och Tjalve, nej, måste ta med Röskva. Så han springer tillbaka och tar henne i armen och drar med henne. Pust, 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 pust. Jaså, Heimdal. Du har varit ute och sprungit. Det är nog bra för din hälsa, men var är barnen? Frågar Frigg. Barnen? Det var ju här precis. Det spelar ingen roll. Där kommer det. Och det är tur för dig att det ser ut att ha klarat sig bra. Gick det bra, barn? Det är fint, frun. Jag gillar inte mörker. Kom med mig, barn. Och så bara viftar hon iväg, Heimdal. Ni ska sova här i natt. Ursäkta, frun. Men var kommer den stora vargen ifrån? Det är det ingen som vet, utom möjligen Loke. En dag kom han hem med den från en lång resa och sa att den hade följt efter honom hela vägen. Och på den tiden var den mycket liten och vi blev alla mycket förtjusta i den och lekte mycket med den. Men med tiden växte den. Och snart var det bara Tyr, den tappra av gudarna, som vågade ge den mat. Se vilken jättevarg. Man beslutade att den skulle kopplas. Se vilken jättekedja de bär på. Alla tre, de orkar knappt bära den. Men ulven ville inte kopplas och den stretade emot av alla krafter. Det var ett under att ingen blev dödad innan man gav upp. Och ulven bara, nej, jag vill inte, nej. Och så bara flyger gudar till höger och vänster. Och Heimdal sitter uppe i trädet. Vad gjorde ni då? Man beslutade att använda en kedja som var så tunn att ulven inte skulle lägga märke till den. Tyr gick sedan till ulven och kliade den bakom örat och kelade med honom som han brukade. Medan det tumlade runt lät han kedjan försiktigt glida ner över ulvens huvud. Och när kedjan stramade åt om ulvens hals slog den ihop käkarna av förskräckelse. Klapp! Och ser du, Tyr har armen i Fenris mun. Så gick det till när Tyr miste sin hand. Ja, men en sådan tunn kedja skulle hålla den stora ulven. Ja, det här var nämligen ingen vanlig kätting, utan en magisk kedja som Loke hade fått dvärgarna Brock och Sindre. Hade fått av dvärgarna Brock och Sindre. Och så ser vi hur en falk flyger iväg och där står Balder, Tyr och Heimdal och vinkar av. Och där är trollen och så ser de falken flyger. Kommer falken och flyger ner och landar. Och så utan att han har hunnit ta sig i sin falkhamn så hörs det inifrån grottan. Väl mött, Loke. Vi väntade dig redan igår. Väntade ni mig? Och så tar Loke av sig sin falkhamn. Ja visst. Den gången du var här för den magiska kedjan hade du så brått. Du gav oss inte tid att göra den sista länken färdig. Det var därför den enda svaga länken i kedjan. Och inte obrytbar som de andra. Garantin gick ut i förrgår. Så du får inte pengarna tillbaka. Men för en liten extra summa. I förskott förstås. Reparerar vi gärna kedjan till dig. Skulle jag betala extra? Aldrig! Det bestämmer du själv. Och spelar det ingen roll om Fenrisulven springer omkring fritt i Asgård. Och Loke står där och bara, men vad fan? Och det bekymrar inte oss vad de andra gudarna säger när de förstått att det inte förstår att det är ditt fel att ulven har sluppit lös. För att inte tala om hur det reagerar när du kommer hem med en trasig kedja.
Här får ni, landsvägsrövare. Tack, tack. Sätt dig ner och vänta. Det kommer ta ett par timmar innan vi är klara. Så tar de kedjan och så går de iväg till städet. Dagen gryr över Valhall och tuppen Gyllenkam gör sin plikt. Kogligo! Kommer hammaren flygande. 1, 2, 3, 4 och hopp! Gyllenkam, han har varit med förut han. Se, soldaterna, de är jättesömniga. Ni kan gå och lägga er nu. Vi avlöser er. Lyssna, vad är det? Det som kommer flygande där. Det är nog en jätte. Eld, alla man! Och så bara flyger pilar runt. Sluta era forskare, det är jag! Eld upphör. Det låter som... Det är... Vad håller ni på med? Det... Och det är förstås du igen. Beklagar han, men vi trodde det var en jätte. Hittar ni på något så korkat en gång till blir ni satta på potatisskalartjänst allihop igen. Potatis? Vad är det? Har aldrig hört talas om. Säkert en gudaspis som vi vanliga krigare inte får smaka. Det här var ett historiskt skämt. Potatisen kom till Europa långt, långt senare. Och på vikingatiden så åt man inte potatis i Norden. God morgon, Loke. Var har det andra tagit vägen? Det väntar på dig ute på Idaslätten. Jag tror inte Heimdall är rätt person att passa barnen, Loke. Jag tror inte. Vad menar du med det? Jag menar, jag ska ta hand om. Jag ska ta hand om... Lita på mig. Jag ska se till att det blir väl omhändertagna. Klir, klir, klir. Alltså, där är du om sidor. Låt oss komma iväg. Varför har du tagit med dig pojken? Någon måste ju bära kedjan. Klir, klir, klir. Och var är flickan? Ja, henne fick en av mina bekanta ta hand om. Baka, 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 kaka! Och vakten sitter där och leker klapplek. Baka, baka, baka. Ser du, han ser inte så nöjd ut. Och Röskvast tycker jag verkar jätteroligt. Och där ligger Fenris och sover. Och ser vad nöjd han ligger och solar sig. Där är den. Nu är det upp till dig, Thor. Han drar åt bältet. Och sen... Rätt på nosen. Och det hände ingenting. Fenris bara vaknar till och bara, what? Vad fan, kastar ni kottar på mig? Det var ett provkast. Nu så. Sjung! Gick! Och ser mjölner ser ut så bara. Men nu börjar Fenris bli irriterad. Bara. Kanske bäst vi sticker nu, Thor. Det här fungerar ju ändå inte. Nej, jag ska visa er att det funkar. Och han tar i för allt han har och bara... Vrålar Fenris och är beredd att äta upp Mjölner. Och Mjölner bara stannar. Så han bara... Ik! Och så flyger han tillbaka. När Fenris vet det bara... Till och med Mjölner är rädd för Fenris. Och Mjölner gömmer sig bakom Thor. Men vi närmar eftertanke. Och Fenris är jättearg nu. Och jagar dem tillbaka skällande. Och de bara... Och de springer, springer, springer. Och alla gudarna... Och nu då? Och Kjalven bara... Stön, han har ju släppat på kedjan också. Och Tyr, det räcker uppenbarligen inte med muskler. Vi måste använda hjärnan istället. Du har rätt, Heimdall. Loke, kan du inte komma på något? Låt mig tänka. Jag har en plan. Är
Heimdall. Är det farligt? Lyssna nu. Heimdall och jag. Du Balder och grabben har möte och Heimdall försöker smita iväg. Och så blir han fångad av Thor. Tyr och blir. Förstår ni? Så han kunde inte smita iväg för Thor fångade honom. Fina spröda ben med massor av mörmärg. Och så kommer Fenrisulven. Ding, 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 ben. Det var ju bara helt naturligt. Stora härliga ben med läckra bitar av rött kött. Och det finns tjågvis av dem. Och Fenrisulven bara ben. Och så han är så exalterad så att träna bara flyger. Och nu är vi snart där. Är du inte glad att få se den? Jo, Heimdall är jätterädd. Och Fenris är bara, åh, köttben. Mm. Och så kommer de och går. Och så sitter Tyr och Balder och Kjalve sitter i trädet. Och så har de hängt kedjan och så ser du där. De har gömt kedjan under löv för att maskera den. Så att Fenris inte ska se den. Det vattnas i munnen, säger Lukas. Ja, han håller bra min, men Heimdall, han är så rädd. Han vågar knappt göra det. Bara tanken att göra det. Se dig för din klantskalle! Och så snubblar Heimdall på kedjan. Och Thor, då Thor tog en bump, ryck. Nu! Och så rycker han till jättehårt. Och så åker både Tyr och Balder rätt ner. Och så fångar de Heimdall. Ha! Nu fick vi dig, din bäst! Och så tittar Thor ut bakom från trädet. Och ser att han har ryckt ner de andra från trädet. Och bara fångat Heimdall. Och Fenris, han bara, ben? Han vill ju ha ben. Och så förstår han, det är inga ben. De har ljugit för mig. Och så ser du, då står de där i skuggan av Fenris. Har du en plan, Loke? Frågar Tyr. Och Loke, ja. Och nu förstod Fenris att de tänkte fånga mig. Sätta mig i kedja. Spring, skriker Loke. Nu är Fenris jättearg. Hallå, vänta på mig. Och så springer de allihop. Fort som tur, bara slänger kedjan. Och Fenris står där och ser vad sur han är. Han bara, jävla luringar. Tillbaka i Valhall. Vi skickar ut herren, säger Tyr. Men herren har ju en chans mot Fenris. Varför offra liv till ingen nytta, säger Balder. Det här är en krigssituation och det är herrens plikt att ingripa. Givakt, rättning, framåt. Aha, Röskvar fortsätter leka med vakten och han gör ju det han blev tillsagt. Och de andra soldaterna tycker det är jätteroligt. Alarm! Alle man träder i tjänst! Och då bara kutar alla och så står Röskva kvar. Då går jag väl då. Och så bara slänger hon svärd i golv. Klang! Och nu håller de på. Ställer upp. Organiserar. Det är trumpeter och springande soldater. Och oj, oj, oj. Och så säger Tyr. Vi cirklar runt och angriper den bakifrån. Massa soldater marscherar. De bara... Min åker... Här kommer armén gående rätt över Frejs åker. Och så börjar de slakta hans kor. Och för att soldater behöver äta. Och de bara... Och Tyr, mina kor! Och sen när armén har dragit förbi så är det ingenting kvar. Inga åkrar, inga kossor eller någonting. De har ätit upp allting. Röskva. Kjalve ut och letar efter Röskva. Hon är bara helt tomt i Valhall. Eller i Valhall. Var är du? Och Röskva gick ut och gick i skogen. Titta, och vad mycket djur. Och vad fint det är. Och så försvinner alla djuren.
Och så kommer Fenris sticka ut huvudet i skogen. Och då ska vända sig om och bara se Fenris med sina stora röda ögon. Och han bara... Och då ska han se... Tycker jag... Kille, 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 kille. Och killar hon Fenris och han bara... Åh, som tycker om mig. Åh, titta. Vad snäll Fenris var. Så får rida åka. Röskva får rida på Fenris. Och de har jätteroligt. Så jag var glad Fenris är. Och de går igenom hela Idaslätten. Och Röskva rider på Fenris nos. Och han ser vad glad han är. Och så åker hon rutschbana ner över ryggen på honom. Och Röskva kliar Fenris på magen. Under tiden, inte långt därifrån, så kommer armén. Vi närmar oss. Titta! Då ser de Röskva sitter och leker med Fenris. Hon är i fara. Vi måste rädda henne. Och Fenris bara tittar upp och bara... Och ser han ryter så högt så att Röskva bara... Får... Håller för öronen. Men han ryter så högt så att Balder bara flyger iväg och bara skraplaff rätt in i ett träd. Röskva, fy, du får inte skälla så högt. Vad är det för fel med dig? Så vill du gå på promenad? Är det här ditt koppel? Den magiska kedjan. Böj den ner så att jag kan sätta den på dig. Nu ska den bara bakom örat. Röskva, var är du? Så där ja. Nu går vi, Röskva. Vad gör du med den? Jag tar bara en promenad med vovven. Ja, jaha. Ja, men... Hör på, Röskva. Han får en idé. Jag kommer ihåg att koppla honom när ni är färre, precis som med Roffe där hemma. Såklart. Kom, vovven. Och så knatar Fenris iväg med Röskva. Asarna återhämtar sig efter en stund. Bra jobbat, pojk. Du gör mig så stolt. Så nu, kan vi gå hem? Beten dig inte, frågar Heimdall Röskva. Ja, då har vi återställt ordningen den här gången. Måste vi se till att Fenris inte slipper lös igen. Va? Får inte vovven komma loss? De vill inte släppa den lös, men om du vill ta den på en promenad med den så kan du göra det. Bara du låter bli att fråga först. Okej? Okay. Och så blinkar Loket till sig. Han är faktiskt min tjänare. Nej, Frej kommer inte ikväll. Han sitter hemma på sin gård och surar över något. Varför är du så sorgsen, mor? Nu finns det ju inget som hotar oss längre. Och Frigg, inte. Nästa gång den släpper lös så. Nästa gång. Den är fortfarande farlig. Det får vi inte glömma. Så sant. Som det är sagt, en trupp under min ledning ska genomföra husransakningar och... Tappert drog Thor mot Fenris den ful, sjunger Balder. Och där går Röskva, smiter hon iväg. Och när hon bara dunk, fästen är där in och det är klapp, klapp, klapp och musik. Och så tar hon med sig en kyckling. Och så går hon iväg och pysslar om Fenris. Och snipp, snapp, snut, så var den sagan slut.